Är det någon speciell som du skulle vilja önska en riktigt god Alla hjärtans dag? Det är lite Henrik. Henrik? Ja, lite Henrik. Nej, det är jag inte riktigt faktiskt. Vad är den bästa Alla hjärtans dag-presenten man kan ge bort? Den bästa? Mm. Är det blommor? Ja, det kan man säga. Choklad? Ja, precis. Mm. En stor kram kanske? Ja, det finns flera olika alternativ jag kan välja på. Vad skulle du helst vilja få själv? Den bästa skjorta kanske. Vilken färg? Himmelblå. Oj, vi tar det och tar det. Jag ska ha med en kofta idag. Är det här dags för kofta? Är den Alla hjärtans dag röd? Ja, det vill jag ha. Det vill du ha? Jag vill det. Ja, men där är en brun med. Vad är den bästa Alla hjärtans dag-presenten? Ja, och kära Gud. Det är att ha ett glatt humör. Ett glatt humör? Ja, det är det faktiskt. Den här var grann på den. Det är jädrans snygg. Har det? Ja. Den är inte för liten. Nej. Den får du önska dig den av dig själv då. Ja, ska jag göra det? Kan du vända dig om och visa? Alla tider. Jättesnygg. Den kan du önska dig. Ja. Alla hjärtans dag idag. Ja. Vad har du önskat dig? Jag har önskat mig snälla barn. Så vi ska gå på bio allihopa idag. Oh, kul, och titta på Mästerkatten i 3D. Jag, min man och våra barn. Och så blir det McDonalds innan då. Det är barnens. Du får bli barnens dag idag. Ja, det får du bli. Hur har det varit här innan då? Är det mycket presenter till Alla hjärtans dag? Ja, det är det. Mycket nattkläder och mycket underkläder och så. Vad skulle det få dig att tycka att det här var en fin present? Ja, egentligen så nöjer jag mig med en liten kram. Ja, vad gott. Är det många kunder som har varit där med... Ja, men det gör det inget. På den det är som tionde kartongen. Har du handlat något till Alla hjärtans dag? Ja, det har jag faktiskt. Det är ett mjukt paket. Inte så jättestort. Du går ju med kontokortet redo. Vad ska man göra för att förtjäna en Alla hjärtans dag-present? Man ska vara extra snäll och kärleksfull. En Alla hjärtans dag-present till din käresta, vad skulle det vara? Vad det skulle vara? Mm. Normalt sett ett smycke förmodligen. Silver eller guld? Silver. Silver? Ja. Och ska hon vara snäll då eller? Absolut. Frukost varje dag? Ja, definitivt. Har du varit snäll idag? Jag är alltid snäll. Alla hjärtans dag idag. Är det någonting som du brukar uppmärksamma till dina nära och kära? Nja, alltså lite grann sådär. Inget speciellt. Jag har lite mer roliga grejer och så kanske. Som till exempel? Laga någon god mat eller så. Ge något fint kort kanske. Vad skulle du själv vilja önska dig nu i Alla hjärtans dag? Ja du, en utlandsresa kanske. Om det är någon som är väldigt snäll. Det är Alla hjärtans dag och då brukar man oftast ge något fint till nära och kära. Vi är inne på Geos. Har ni, kan du visa något jättebra tips på en Alla hjärtans dag-present? Hjärtan, har du en hel monter med hjärtan nu? Nej, då ska vi gå till dem. Det är snart slut efter att vi har fått det mesta här nu idag. Är det killar som kommer in och köper till sina flickvänner, fruar eller? Bara män och killar. Inte en kvinna har köpt här i alla fall, utan det blev kanske vi skulle någonting annat. Det här har gått bra, Attling-smyckena. Inget specifikt faktiskt. Nej, det är väl det som har sålt. Så de som behöver sista sekunden tips inför Alla hjärtans dag så rekommenderar vi ett smycke med någon speciell egen betydelse till just din käresta. Här finns mycket att välja på. Vi skulle vilja se hur en Alla hjärtans dag-svit kan se ut. Finns det möjlighet? Nu? Finns det något ledigt vi kan öppna och kika på om vi vill checka in här under kvällen? Förstår ni hur mycket kärlek det är i Karlskrona? Det är fullbokat, vi kan inte checka in. Vad härligt, inte ens ett rum blir det. Inte ett enda rum har jag som är... Vad är det som händer i Karlskrona eftersom det är mycket kärlek i luften? Det kan vara på alldeles utmärkt Alla hjärtans dag-buffé med kompis. Oh, buffé. Vi ska titta på buffén. Det är alltså här på First Hotel Ja som man kan checka in och få den här underbara fikabuffén med hjärtan på toppen och rosor. Vaniljhjärtan också. Lyckliga de som checkar in. Vi står utanför Chocolatte som gör egentillverkade praliner. Med äkta råvaror och mycket kärlek.
Här inne var det så mycket personer så kunder så vi kunde inte gå in. För då hade vi stört dem mitt i handen här. Som ni ser, rosor och choklad. Och fina presentförpackningar. Då kan inte kvällen bli annat än lyckad.